Okej, mina damer och herrar, det är torsdag den 24 mars, klockan är 20.00 och det har blivit dags att dra igång klubbhusets stora vårrea, våren 2022. Rean är ju helt magisk. Vi har hur mycket olika saker som helst som kommer kampanjas nu fram till och med sista maj. Det är bara en produkt som vi endast kampanjar i helgen. Och ni får gissa vilken det är. Har ni gissat? Har alla skrivit här nere i kommentarsfältet? Bra! Och alla har gissat rätt. Det är K-Gripen som bara kampanjas över helgen. Så att är man sugen på den får man skynda sig. Det var det jag hade. Lycka till! In på hemsidan eller besök våra butiker och handla till fantastiska priser. Ha det bra!